Ay, fue volando. Andiamo se mente tanto che i. Sammen til sånn svelger, du kan ikke stoppe i mer. Det er alles fullt, ja. Han tycker nog att det ser roligt ut som, som bara har en framtand. Han tycker nog att det ser roligt ut som har bara en framtand. Tror han kanske. Ja, titta. Det är bra. Nu fick jag upp. Nej, vi måste torka munnen först.